allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Och idag så är vi på märket som startade på riktigt hela den här grejen med adventskalendrar och gjort det vad det är till idag. Det är nämligen ingenting mindre än The Body Shop. Och jag vill lägga en liten disclaimer för att frågan kommer upp varje år. Jag använder inte produkter från The Body Shop längre. Jag stöttar, eller talat inte märket. Jag har tidigare jobbat på Body Shop och jag... Låt oss säga att min relation med Body Shop har varit allt annat än bra de senaste åren. Och det gör mig ledsen, för Body Shop har i många år varit ett av mina absoluta favoritmärken. But I can't anymore. Med det sagt så öppnar jag adventskalendrarna för att ni ber om det enormt mycket. Och eftersom de är pionjärer när det kommer till adventskalendrar så kan jag liksom typ inte riktigt låta bli, känner jag. De har 3 stycken i år, ni kommer få alla 3 adventskalendrar på min kanal. Jag har också köpt en utav varje att tävla ut till en utav er. Och jag tävlar ut den gröna då, den största som vi pratar om idag, i den här videon, och så nästa i nästa och så vidare. Och I'm very excited. Både köpa har varit en utav de absolut bästa på adventskalendrar i väldigt många år. Men de senaste åren så har de tyvärr höjt priserna ganska mycket och värdet sjunkit ganska mycket. Och det är synd, för att de brukade vara verkligen så fin. Säg vad man vill dock, det finns ingen som gör lika fina adventskalendrar som Body Shop. Jag vägrar, det är bara så. Och jag ska försöka att inte vara negativ och låta mina personliga erfarenheter, utan prata om produkterna som den gamla Body Shop älskaren jag är. Och det faktum att jag faktiskt har varit anställd på Body Shop. Det är 2 stycken små lådor. Oj, den här är alltid så tung, hörni. Det är 2 stycken lådor och ett lock. Och den är verkligen så himla fin, som alltid. Ah, thank you for being a change. Alltså den här är så fin. Okej, okay, thank you for being a change maker. Låt oss öppna den här adventskalendern. Jag blir alltid så himla nostalgisk och glad när jag ser Body Shop. Samtidigt blir jag ledsen. Och lite arg. Okej, okay, mycket arg. Vi ska försöka hitta den första. Och sen så ska vi släppa det här. Och nej, jag vill bara säga att jag vet. Jag disclaimar det här, men nej, jag kommer inte prata om mina gamla relationer med Body Shop. Det är överspelat. Jag kan bara inte låta bli och förklara varför jag kommer att prata väldigt gott om de här produkterna och sen aldrig nämna dem igen. And that's fine. Lucka nummer 1 ifrån The Body Shop är, och nej, de har som innekartong i år, vad jobbigt. Det är, en gammal favorite of mine. Det här är shower creamen i almond milk. Jag slänger dem åt helvete, fuck it. Det här är almond milk for dry and sensitive skin. Det är alltså deras dusch. Åh, gud vad den här luktar gott. Gud, jag saknar det, bo. Okej, okay, verkligen söt, mandelmjölkig doft. Love. I lucka nummer 2 som också är på den här luckan. Vad har vi? På lucka nummer 2, oj. Oh, spännande. En av de bästa säljande produkterna har alltid varit på Body Shop tidigare i alla fall. Det här är från deras hudvårdsserie Vitamin C. Och det här är en Daily Glow Cleansing Polish. Jag vill också säga lite att jag har inte jobbat på Body Shop på 2 någonting år, 3 kanske. De har gjort en ganska stor omformulering i många av sina sortiment. Så mina tankar om de kanske inte är på de uppdaterade, oj då, uppdaterade varianterna. Just wanna say that. Men det här har varit en av deras absolut bästa säljare. Jag har sålt kring många sådana här i mina dagar. Och det är helt enkelt en polish, en exfoliering till ansiktet. Som är väldigt popular. Full size as well. Älskar min lite full size. Lucka nummer 3. Och om det inte var något snack om ni inte undrade det. De här har jag givetvis köpt själv. Vinsterna för den här videon har jag också givetvis köpt själv. I lucka nummer 3 så har vi, älskling. De har tydligen gjort om de här dock. Och därför så kanske jag borde spara en för att testa. Men jag vet inte. De har numera hand balms och hand lotion. Och coconut har varit en av mina favoriter innan. Är det någonting som jag kommer, jag kommer till de produkterna sen. Men det här är i alla fall deras handkrämer. De är några av marknadens absolut bästa, tycker jag. Och jag älskar hela deras nya rebranding som de har gjort. Måste jag säga. Vad var det för något? 3? Var det det? 4 har vi här under, så det låter jävligt rimligt. Jag har fått ett myggbett precis här under. Jag trodde förut att det var för att jag var svettig i det här rummet, men jag har fått ett stort jävla myggbett på sidan utav kroppen. Åh! Snälla! Lucka nummer 4, där har vi... Oj! Visst inte att de hade gjort om förpackningen så här mycket.
Det här är en av mina mest älskade produkter från Body Shop faktiskt. Det är deras vitamin E Moisturizing Toner. Och det är ett jättehärligt ansiktsvatten som är väldigt rikt utan att vara för oljigt eller flötigt. Undrar om de har ändrat ingredienserna på de här mycket. Ja, det har de nog gjort. Shit alltså, man vill ju testa. Man blir sugen när man pratar om dem så här. Och sen så blir man påminn om livet och så bara, nah, I think not. Superkul hittills med 4 stycken riktigt roliga och bra storlekar på det här. Här har vi något mindre. Någon liten loafa, ja, standarden. Lucka nummer 5 är alltså en liten scrub loafa som du kan använda för att rengöra kroppen med tillsammans med till exempel showerkrymen. Trevligt, absolut. Och utfyllnad kommer det ju alltid finnas i kalendrar. Jag gillar också verkligen de här som är lite mer tygiga än de här plastiga, för jag tycker de plastiga kan vara rätt riviga. Så bara ur ett sånt perspektiv och inte typ ens ur ett hållbarhetsperspektiv, så tycker jag att de här är mycket mycket bättre. Och det är ju också så att de jobbar ju väldigt mycket, ni vet, på att få saker mer hållbart. Då Body Shop är ju B Corp certifierat, vilket är en otroligt svår certifiering att få. Det betyder att man sköter sig otroligt bra när det kommer till hållbarhet och resurser och sånt, redan från ingredienserna hela vägen till butik. Det här är en natural plant based fiber. Jag kommer inte ihåg vad de här gjorde av. Så är det med det. Lucka nummer 6. Gud vad tunga alla de här lådorna är. Shit alltså, jag kanske ska börja använda de här jävlarna i smyg, hörni. Det här är bodyyoghurten i moringa också. Lägg av. Bodyyoghurten är alltså deras geléiga kroppskräm. Alltså den kroppskrämen som inte är fet, utan den är bara fuktig, det är inget fett i den. Och moringa är ju då en doft, eller en blomma. Och den luktar så jävla gott. Alltså moringa är en av livets bästa jävla dofter. Och de här bodyyoghurtarna är, they're amazing. Alltså jag själv är så jävla torr, så jag behöver ett, du vet, ett sånt riktigt fett body butter. Men att komplettera med ett sånt här bodyyoghurt serum liknande shusha typ på sommaren och så. Absolut dödligt. I moringa också, tidigare i alla år, 150 år utav adventskalender, så har vi fått bodyprodukterna i ros. Så jag är ju väldigt glad att de går mot någonting annat. Var vi på lucka nummer 7 eller? I think so. I lucka nummer 20, åh, jag har typ glömt bort att du existerar. I have missed you boo. Vi har fått en mini dock, det här är kamomillsmöret. Ni som vet, ni vet. En utav, alltså för några år sedan så fanns det väldigt väldigt få bra cleansing balms på marknaden. Och kamomill, alltså mängden såna här, alltså ni förstår inte. Jag älskar dem här så mycket så jag vet inte ens vad jag ska säga. Och jag har typ glömt bort att du existerar. I really missed you boo. Fan alltså. Undrar hur länge man ska vara bitter över saker. När man har jobbat på ett företag och hur de har behandlat en efteråt sånt. Undrar hur länge man ska vara bitter på sådana saker innan man kan släppa det. Jag känner ju typ att jag inte är lika bitter som jag var för 1 eller 2 år sedan. Men samtidigt så vet jag att jag skulle må illa om jag hade det i mitt badrumsskåp. En dag, när Body Shop har exploderat och jag är en gammal kvinna, så ska jag göra en video på er och berätta vad som hände. Det är ingenting mer dramatiskt än att jag vet inte, vi pratar om det en annan gång. Jag lovar att någon gång så ska jag berätta för er. Lucka nummer 8. I lucka nummer 8 så har vi den brittiska rosen. Alltså British Rose är en supertrevlig rosdoft. Alltså den är verkligen det. Jag bara, och speciellt sedan de formulerade om den för några år sedan, för nu är den mer typ så här, den doftar verkligen rosbukett. Jag gillar mer en tubrosig doft. Om ni vet skillnaden på vanlig ros och tubros, tubrose, så vet ni skillnaden. Men den är, alltså det är, ja, den luktar gott alltså. Älskar också handkrämerna som är från Body Shop, så jag är, I'm not angry about it. 9, det här är något lite, det är bara någon fjäder här i. Hårband! Nej, kidmask. Det här är Edelweiss. Det här är alltså tidigare då Drops of Youth, för er som har koll. De har rebrandat den här serien så att den heter Edelweiss nu. Jag har inte testat den här, jag har inte heller testat så mycket. Alltså jag har inte testat det som de formulerade om Drops of Youth. So I don't know man, but I do love me some sheet masks. Zing, zing, bara bing. 10.
Åh. Ni som vet, ni vet. Läppbalsamen i burk ifrån Body Shop är också. Fan, alltså Body Shop har så mycket bra produkter. Jag undrar liksom om man... Ah, jag vet inte vad jag undrar, den här luktar så gott. Läppbalsam i full storlek. Supermysigt. Var det där 11 eller 10? Nej, 10. Här är tung igen. 11. Dusch. Shampoo! Banana! Alltså shea, shampoo och balsamet. Återigen, de har de har formulerat om dem så jag kan inte svara på... De har, om ni undrar varför de har formulerat om så mycket så är det för att de har gjort majoriteten av sina... Alla produkter förresten, veganska. Det är anledningen till omformuleringarna för övrigt. Men, banana. Men alltså shea, banana. Shea, shampoo och balsamet i förra formuleringen är fortfarande något av det bästa jag har någonsin testat i mitt hår. Mitt hår har typ aldrig mått bättre. Men bananen är riktigt trevlig om man har lockigt eller ett väldigt, väldigt torrt hår. Lockigt, mer traditionellt, ni vet, typ, vad ska man säga, afro. Den typen av torrhet, förstår ni? Man behöver liksom inte ha liksom en, ja men kanske allt över C2, 3 kanske. Så om man har den typen av torrhet, då kommer man tycka om banana. Eller jag tror det, alltså jag, ja det är ljuvlig. That's what I said. 13, 12. Men det. Ah, jag visste inte ens att de hade. Det här är en annan typ av handkräm. Den har lite annan tub också, ser ni. Och det här är 30 ml. Det här är också 30 ml. Det är bara olika tuber. Men det här är deras Boost-serie. Jag har aldrig sett en gång ens. Happy Hand Cream med mandarin och bergamot. Jag kan inte dofta, den är helt plomberad. Jag får lite bara plomberat. Men inte allt. Jag gillar handkräm. Tre handkrämer kanske är lite excessiv i en så här dyr kalender då. Den här var tung. Är det balsamet nu då? Come on bitch. Give me that. Nej. Så här får man inte göra. Nu gjorde Body Shop någonting olagligt. Shampoo till banana. Och balsamet i shea. Jag måste dofta på shean. Det är olagligt, man får aldrig göra så. Det här brings me back alltså. Min kompis, min kära saknade vän Emma som bor i Göteborg. Hon kommer titta på den här videon. Vi har båda tidigare jobbat på Body Shop. Hon kommer titta på den här videon och hon förstår mig. Hon kommer förstå mig när jag pratar så mycket om de här produkterna. Och Shea, hon vet hur besatt jag varit utav de här. De är så bra. Alltså jag vet inte med nya formuleringen då. Men de är verkligen så himla bra alltså. Wowsa. Emma. Förlåt, det blir alldeles nostalgiskt när jag öppnar den här kalendern. It's been a ride, man. Lucka nummer 14 ifrån The Body Shop. Visste jag att de hade ens. Det här är också från Vitamin E-serien. Deras Moisture Sleeping Mask i Hydrate. Eller alltså, det är en nattmask. Luktar likadant som vitamin E, allt jag har gjort. Shit alltså. Det är i alla fall en Moisture Sleeping Mask. Jag har inte testat, i full storlek. Jag blir typ lite sugen ändå. Jag ska bara flytta upp de här små kartongerna så kan jag stoppa i en av de här lådorna. Vad var vi på då? Var det 14? Och så har vi nummer 15. I 15 så har vi en hårdtvål. De här är sjukt bra för övrigt om ni ska tvätta era penslar. Big recommend. Shean är allra bäst för den är lite fetare. Shean och kokos. Nej, kokosen har exfolierande korn va? Jag vet inte om de har det längre. Men de som är lite fetare, mangon också. Mangon, shea och så. De är lite bättre för att sätta med här. Men pink grape för att funka alldeles utmärkt. Det är som knark för min hjärna. 16. British Rose mask. De här är ju enormt populära, kanske en av Body Shops bäst säljande produkter. Deras ansiktsmasker är ju generellt otroligt populära. Charcoalen har ju verkligen liksom slagit till hårt. Men British Rose är underskattad som fan, jag säger det varje år. Svintrevlig liten maskeluring. 17. Almond Milk again. Deras body lotion i Almond Milk. Gud vilka sexiga flaskor de har tagit fram. Det är den här mjuka plasten ni vet som använder mindre plast. Och sen så är det en liten kork. De har verkligen dragit plast, tillbaka sin plast. Vad ska man säga? Sin plastgrej.
plastanvändning. Det är i alla fall en, det här är 30% recycled tube. Och sen kommer den fortsätta återvinnas då. That's nice, älskar om en vilt grejer. 18. Läckbalsam. Avocado lip care stick. Har inte testat. Älskar, avokadoserien släpptes precis när jag slutade jobba på Body Shop. Eller om den precis skulle släppas, men vi hade i alla fall fått proverna. Eller så, som vi fick oftast flera månader i taget. Innan på mycket liksom. Avocado, lip. Kimmy, kimmy. 19. Den är också stor och tung. What is it? What is it? British Rose shower gel. Brings me back, alltså. Really does. Bring me back. Bada-bing-bada-bong. 20. Också en liten ansiktsmask, där fick vi charcoalen, de här går ju ofta ihop. Det är ju en lermask som rengör, djuprengör huden och sen så kan du lägga rosen på efteråt när du tvättat bort den här för att återfukta och så. Den kan du sova med också på. Nice, very small of you. Very small, very small. Alltså jag förväntar mig ju inte, vi vet ju redan att Body Shop har gått tillbaka lite i hur stora produkterna är i de här. Så jag är liksom inte chockad, men om ni jämför bara med för några år sedan, kanske 3 år sedan eller så. Och jag har, jag tror 6 eller 7 år sedan Body Shop på min kanal. Då vet ni ju att det är, it's a very annorlunda. Shea handbomb. Okej, den här tänker jag behålla. Och sen tänker jag skämmas varje gång. Mm. Jag kommer behålla den och sen ska jag skämmas varje gång jag tar upp den ur min handväska. Nattduksbordet kanske jag ska ha den i. Oh, okej. 22. Time for 22. Mini avocado cream body scrub. Inte heller testat då. Mycket minis här ändå. Snåligt. Mm. Den luktar så gott. Den ser bra nasty ut men den luktar så gott. Hoppas att vi får fullstorlek body butter. Jag hoppas att vi får den i Shea så ska jag skämmas över den också. 23. En sheetmask till. Vitamin C sheetmasken. Den här kommer jag ihåg är väldigt populär. Även om de har ändrat förpackningarna så tror jag inte att de har ändrat innehållet. Otroligt populär. Mycket lyster och så. Härlig liksom. Sen har vi då 24 som är våran julafton. Men vi har ju också då 25. Och i 24 så har vi ett fullständigt både vatten. Oh! I mango! Ni är så många som kommit igång den här. Aj. Alltså den luktar så gott, alltså body butterna är från Body Shop, speciellt de här feta då, för de här, alltså några är liksom fetare än de andra, jag vet att efter omformuleringarna så är majoriteten lite fetare än vad de har varit tidigare, men alltså de är så bra, är det någonting som jag genuint tänker på många många gånger om året, att jag fortfarande typ såhär bara, ska jag bara köpa det eller, så är det body butter från Body Shop. Mm, wow. Jag mäter alla kroppskrämer jag någonsin har använt med Body Shops body butter. Och de här är också jättebra, de är bara lättare liksom. Och i den sista luckan i The Body Shops stora adventskalender. Ja, såklart. Så är det dagkrämen från Edelweiss, alltså Drops of Youth. Ska se här. Oj, har de formulerat om den här? Aldrig att den brukade se ut så här. Den brukade vara genomskinlig. Wow, alltså det är inte omöjligt, jag har inte koll. Det är verkligen ett märke som jag har inte ett dugg jävla koll på. Spännande med fullständigt dagkräm. Speciellt i den här serien som jag fortfarande vet är enormt populär. Och där har ni, så har jag försökt göra mitt bästa att öppna Body Shops adventskalender 2023. Jag har ju de andra två, de kommer såklart på kanalen direkt efter den här. Och jag hoppas att ni har gillat den här lilla öppningen. Trots att den blir liksom lite tramsigare och flamsigare än resten. Och jag hoppas att ni har gillat den här videon som sagt. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan har gjort det. Och tävla jättegärna om du vill vinna Body Shop. Jag kommer aldrig hålla emot er för att ni vill använda Body Shop-produkterna. Och givetvis därför så har jag köpt den extra till er. För att jag vet att ni är så många som kommer att tycka om den här kalendern. Själv så tycker jag att den är okej. Den är ganska dyr. Vill man testa Body Shop-produkter så är det här definitivt en av de bättre kalendrarna fortfarande. När det kommer till när märkena själva släpper sina kalendrar och det inte är typ en e-handlare. De gör det fortfarande bra. De har bara gjort det så mycket bättre förut. Med det sagt, svårslaget, snygghet och alla sådana saker. Så en bra kalender, men absolut inte en av de bästa. Tack för att du kikade idag. Och sen så syns vi igen i mina andra Body Shop-kalendrar. För ni springer väl och tittar på dem direkt.